Powerhead has just done it. 123.3. Så trevligt. Och den visar bara fakta. Det är bra. Går du bara ut och komma ihåg hur man kör den här bilen? Som sagt, det är bara mental omställning. Ja, det är det. Ganska häftig omställning för att de beter sig väldigt olika. BMW:n är ju väldigt, väldigt mycket gas och kontrollig. Den här släpper ju inte så lätt tillbaka nu. Den har kraft liksom. Kom höger. Ja, eller nej, jag släpper dem. Jag släpper. Nej, kör du. Nej. Jag är på utvarvet. Ja, det är skit jag. Jag har väldigt kalla däck. Jag kommer att köra sakta. Ja. Det är jättebra. Blue flag. And it's your fault. Spelar roll. Take it easy, you've got cold tires. Nu undrar jag ifall det är Henrik Rofon eller Öbergs. Jag har pustat då. Ja, okej, okay, då är det Öbergs då. Ja. Kan jag stänga av den sen eller race och grejer? Ja, jajamän, det är ingen fara. Bara vi är medveten om det. Den skrännar en del. Ja, det är jag helt med på. Ja. Ja, då tar vi och sätter ett varv. Eller tre. Jajamän. Hej, muren här. Hej, ge fan är den. Det är nämligen mitt jobb. Nej. Sector 1 is 0.5 off the base. Om man skulle testa ett... ett outlap och ett hopp för att se lite var man hamnar. Sandbagga till valet istället. Skrämma upp dem då. Nej, jag tror inte att jag skrämmer någon i alla fall. Jag satsar på att skrämmas nu och misslyckas på kvalet. Bra. Och de misslyckades jag ut på sista kurvan. Ja. Då måste du antingen ha gjort allting riktigt rätt förutom den, eller så måste du ha gjort allting väldigt fel tidigare. Nej, men jag har mer att ge alltså. Sector 1 is ja. Det tror jag säger. Det är ju den enda slutsatsen jag kan dra. Och bara... Nu blir man ju sugen igen. Ja, det är så. Det är ett välgjort skim. Ja, det är det. Okej, jag har 15 minutes left. That's 15 minutes. Det var ingen optimal linje. Vad gjorde du där gärna? Nej, jag tänkte rätt men svängde fel. Nej, jag glömde bort hur banan gick.
Det så jag drog iväg som hon skulle bli en högersväng. Och då kände jag att whatever. Det kändes rätt med en högersväng där eller? Ja, jag tyckte det. Det helt du fick plats. Hello. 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 Du fick feeling för en högersväng eller? Ja. Då gör man en högersväng. Ja. Hello. Som får det på Indy 500. Fan, jag är less på det här. Nu drar jag höger liksom. Ja, det ska bli kul att kolla. Är det på söndag, lördag eller söndag? Eller? Sen är det Monaco också. Det är ju mindre roligt. Mm. En 29 satt jag nu. Ja, det. Det hamnar jag ju faktiskt ganska okej på ändå. Var jag någonstans? Andra plats just nu. Ja. Sverige. Tja, la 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 la. Den här lille Smith ska få svett lite i alla fall. Men jag har inte hans pace riktigt. Jag är inte där riktigt. Han har bra race pace också. Ja. Det är inte så att han bara har ett snabbt varv. Han är mot Tom. De var bröder, var inte det? Jag förstod det som att de var... Jag tror det kräver besläktade. Facebook-kunskap för att kunna uttala sig i frågan. Ja, de döper sitt team till Bloodline, så där har de en liten hint. Ja. Nej. Jag ser trafik framför mig. Folk är snabba. Ja. 22,6 och över tionde plats. Ja. Just det, han ligger och sover fortfarande kanske. Ja, just det, ja fan. Han är uppspringande i kalsongerna. Ja, precis. Maff. Wow, these lap times are crazy close. Your left front's hot. Det är lite oroväckande att jag glömmer den där vänstern. Det är då. Du har nog inte tränat tillräckligt. Jo, alltså, nötte ju på rätt bra igår. Då var det inga problem. Ja, det är bara braxhjärnan som måste kicka in i USF-läget. Du kör fortfarande BMW, det är det. Wow. Ni har missförstått hela tiden. Läst jätterolig. Faktum är att det är den bästa banan som någonsin gjorts. Någonsin. Överhuvudtaget. Jag tycker den här är rätt skorpig. Jag kan väl inte hålla med om att det är bästa banan någonsin, men jag tycker inte dåligt om den. Skitbana. Blackwood for the win. Ja, precis. Nej, jag gillar det. Blackwood är bra.
Blackwood är bra. Ja. Blackwood, det är grejer. Ja. Men den är ju inte helt slät heller. Nej, fiktiv. Ja, det är den med. Inga begränsningar för vad du kan göra. Ja, just det. Den här finns inte heller, nej. Faktum är att de flesta LFS-banorna är ganska bra. Ja. Ja. Det är snällt att Crewchief är orolig över att jag kallar öron. Är du säker på att du förstår Connor rätt? Ja. That was fun. I was just watching you there, mate. Ja. En som ger fan i mina kroppsliga funktioner bara fokusera på racet. Jag råkar ratta in nätdoktorn istället. Fan, jag kan ju inte ta mig runt ett varv nästan. Ja, men... Braxen för det. Helvete. Det är klart du kan. Släpp BMW nu. Kör. USF, tjalalalala. USF, tjalalalala. Wow! Oh, nu börjar det regna. Inte på Leicester hoppas jag. Nej, jag bara skojar. Jag tänkte se om jag fick någon reaktion. Fan, ta det låge. Ah, det hade varit roligt. Det är lurig fax. Osannolikt, men fullständigt livsfarligt på den här banan. Nu satte jag en 21972 igen. Fan, det måste ju varit nästan precis samma tid. Be there, John. That was close then, mate. Honestly, I come round that corner and you were just there across the road in front of me. Like, wow! That's messed up. Oh, now I'll just take the water back in. Hey, guys. Hello, mate. Hello. Hello. You like disappeared as I went through you there, it was weird. Sector 2 is 0.7 off the pace. Låter lovande, folk råkar redan. I don't know what my ping was today. Ain't nobody seemed to be able to fix it, so... Jag är bara lite orolig för att Braxen inte hittar rätt runt. Nah, mate, crack on. Ja. Det kan vara lite farligt. What front wing is everyone using? Det är bara följa strömmen sen. Ja. Yeah, I find it a bit understeery for me, that. I hate understeer, cannot stand it. I'd rather have the back end waving around than the front end pushing on. Put a little more on the nose. Yeah, I've been running 7 since the second race. Och där stod den och parkerad. Aj då. Han var utanför racelinjen i alla fall. Ja. Filip har inte vaknat än, eller? Nej. Verkar inte sova. Oj!
Han Jerry verkar vara tokig. Man blir lite orolig när det är en namn man inte känner igen. Men så, nej, är det deras första race? Han var med på Okayama. Det var han, okej. Okay. Ja. Det var han som körde om mig över mållinjen. Jaha. Ja, ja. Ja, det är klart. Men han gjorde ju inte det. Eller hur sa vi? Joined your channel. Your left front tire is running hot. Hello, boys. Tjena! Likt fågeln Felix. Felix. Fågeln Felix. Fågeln Felix. Jag tänkte, vad är det där på GT3? Men det var safety car. Han flyger i luften. Han har inga hjul och han är 1,5 meter över banan. Ja, det svävar varianten. Nej, men det är när allting laddas in. Ja, jag märkte det när att jag fick lite så här momentan start där. Det måste ha varit när folk rullar in här nu. Ja. 3 minuter. Det är pissepaus på det. 19 förare just nu. Woho. Kommer gå åt några, så det är bra. Ja, det är väl alltid någon som faller ifrån. Jag har typ precis vaknat. Sitter i kallingarna, misstänker jag. Jesus Christ. Vad sa du, sitter med en kall öl? Sitter i kallingarna. Nej. Det kanske behövs, det är lite småjummet nu. Nej, faktiskt inte. Jag har fläkten typ rakt från pedalerna upp. Rakt upp i Mumindalen. Och, ja. Du kan få blåskatarr. Jaha. Ja, men då strider när man kissar då. Ja, får vi hoppas jag inte får. Jo. Har du börjat hitta banan nu, Henrik? Ja, nu börjar jag hitta. Tips bara, akta peggen. Ja, det kommer fan. Det kommer bli svårt. Ja, ja, det är lite utmaning. Fast man kan ju gnugga en del. Alltså. Någon sa att man hade ställt ner damage lite grann. Så att... Det har de, men det är inte hälsosamt att gnugga för mycket. Nej, jag har lyckats bli av med både framhjul och allt möjligt. Så. Nu är jag tillbaka. Tack, det var 10 kilo lättare där, så det borde ju gå, ja, fan. Du har också en sån. Ja. Nej, jag... Jag kan hålla sig 2 racer kvar. Jag kör alltid så här sista sekunden. And that shit's going on YouTube. Yep. Mitt personbästa, tror jag. Ja, just det, folk streamar. Ja. Jag gillar alla. Alla är så snälla. Som en bekant sa efter att han kom tillbaka från toabesök. I knew I was full of shit. I didn't know it was that bad. That's the end of the session. Okej, okay, då är frågan. När blir det gröntecken och köra ut? Practice tog precis slut, så att det dröjer nog lite. Jo, men jag menar när det väl är dags. Tack. Där står jag. Ja, det är ingen fara, det var jag som stod stilla. När väl kvalet börjar, finns det ett sätt att se att en klocka börjar ticka? Det kanske man kan se i race-köpfräset i och för sig.
Du har en klocka i hudden någonstans som visar. Nu är det kvar. Standings. Hur mycket bränsle ska man ta till kvalet då? Det beror helt på hur du resonerar. Hur många varv vill du kunna köra? Nej, det lär väl inte bli så många rena varv. Fick du flagg? Nu har klockan i alla fall börjat, ja. Det är 20 minuter kvar. Får man köra ut nu då? Ja, det fick man. Alltså, nu har jag två röda pilar. Måste jag göra några jäkla drive-thru eller? Du har tre det var precis detta att göra som jag... Gud vad ledsamt. Alltså det är så onödigt tycker jag. Det var finns... precis det jag varnade för. Alltså... Ja. Hi guys, anyone have any admin rights to remove a penalty? There wasn't any red light on the pit, but there apparently was. Går inte det att stänga av på server? Nej. Ingen aning. Är det lagen eller fina kramar? Ja, du kan köra förbi mig. No admins in here. Ja, Nick is. Nick, kom igen. Du är lite snabbare än mig så. Somewhere. It's not racing now. Doesn't seem like it's in here, though. Could be in the stewards. Måste man typ yeah, well. Knappa in och knappa när man ska köra sig en drive-thru då, eller? Nej, det är bara in. Eller, om det är dubbla pilar... Så länge du inte har requestat pit. Osäker. Ja, just det. Man hinner köra något kval varv i alla fall. Ja. Jag måste tydligen in och göra en stop and go, för jag finns ingen admin som kan ta bort penalty. Okej. Nej. Du har fler varv på dig. Det är inte han med. Ja, men det är ju folk som är precis över hela banan. Jag kollar om jag kan ta någon sån silly stop and go istället. En 22-4. Jag kör om dig, Talisa. Jajamän. Så, jag släpper av. Hade man första tiden, säkert 3 sekunder. Så kommer... Jag är inte bitter. Jag var just över hela banan. Fastest lap for Smith on 21.9. Brake temperatures look good. Sector 2 is 1.2 off the pace. B6.
That's a new fastest lap for Oberg, 121.8. Bra, Mark. Bra jobbat. Defending the name of the utter. Sector 1 is 0.5 off the pace. Tire temps are good. We estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. 15 minutes left, that's 15 minutes. The guy behind has just done a 122.7. Det måste vara den där stop and go. Mm. Har du tankat ur lite eller? Nej, jag har gjort bara stanna för det. Off the pace. Ja, man kommer ju inte behöva starta superlångt bak i alla fall. Det är positivt. Så länge vi inte kör av honom. Mm. Vad har vi lager då? Har du plats? Jo. 4000 delar efter dig. Ja. Det är så jävla mycket trafik nu, det går ju inte att sätta ett bra varv. Nej, man får ha lite flax. Nej, man får ha lite flax med det. Det är ju ingen som har ställt sig i däcken än i alla fall. Vad vi har sett. Nej. Jag ska gå och hämta kaffe, jo. Cheers, John. Helvete. Oj. Nu testade jag väggarna. Roligt att pittgubben pekar vänster när jag står precis för den där luckan man kan köra ut till höger. Ja, precis. Ja, men han är lite förvirrad. The guy in front has just done a 122.5.
Vi ska slänga lite mer soppa och bara ligga ut och se om jag kan... Ja. Förstöra för någon? Ja, men det är 10 minuter kvar liksom, så det kan ändå vara de bästa tiderna kommer i slutet sen. Om det inte bara är att det är för tjockt med för mycket bilar i och för sig. Kanske försöka få in ett varm lite drafting på startmålvakan, vem vet? Ska vi samarbeta, pojkar? I'm just saying. 10 minutes to go, that's 10 minutes left. Är det osportsligt? Skulle väl aldrig. Jag kommer. Ungefär så. Var kom arvet där? Ja, precis. Oj. Jag skulle inte slå Filip ändå, så det är det du inte vet är att Filip hade en trippeldraft på sitt varv. All clear on pit exit, you can push now. Oh, whatever it's for. Det viktigaste är att hålla andra smittelserna bakom sig. Det kan bli jobbigt, tror jag. Det kan bli tufft, ja. Riktigt tufft för min del, för de startar framför mig. Än så länge? Ja. Tires are cold, watch out. Oh god. Vilka snabbt man då ner för statiska banpositioner i replay? Jag vet inte default, jag bindar allt på mina. Det är end. Victim of a John Shea broadside. That lap time was 123.1. Oh, that's special. Hold on a minute, I think the Bloodline brothers are trying to give each other a toe here. Nej. Sector 2 is 0.6 off the pace. Your tire temps are all good. Okay.
Åh, vilken nytta det finns. Lisa. Och Henrik. Ja. Ja. Kommer du bakom eller? Ja. Ja. Okej. Okay. Time was 123.1 B13. Scary. 5 minutes remaining, 5 minutes left. Sector 1 is 0.8 off the pace. Just done at 122.7. Sector 3 is 0.6 off the pace. Sector 1 is 0.7 off the pace. Tiny bit of aero damage, just ignore it. Pardon me. Vilken megahängning i riften, det hade hänt förr. Det var semitrevligt. Spännande. Ja, det var typ, vad ska jag säga, lätt 2 sekunder som jag inte var med längre. Åh fan. Fast jag lyckades överleva. Ja, det är såna jag har fått innan. Ja, de är lite småläskiga. Ja. Ja, då är det ju inte hända så mycket på 2 sekunder. Nej. Nej, right. Sector 1 is 0.6, off the pace. 2 minutes to go, 2 minutes. No! Jag draftar en av smittarna. Mm-hmm. Jag har en av smittarna bakom mig. Akta så du inte blir smittad. Åh, oh, så dålig. Kan ju nästan tro att vi får en jättebra by. Jättebra! Ifall någon skulle ha missat. Ja.
Nej, det där funkar ju så. Men okej, jag fick i alla fall en bättre tid än att komma på en femte plats än så länge. Det här lär jag inte hinna göra någonting av. Var det 20 minuter race, va? Ja. Mm. That's the end of the session. B13. Måtte ingen sätta något bättre nu. Kom igen nu. Ja, vi ligger fint till där uppe. Den tappa er. Ta Smithen er. I mitten som ja. Pajar våran lock allt. Left side. Clear left. Finns det någon mer som kan utmana? Francisco Lemme har varit snabb på vissa race, men inte i USF, tror jag. Jo, han hade bra start en gång, men det var för att det var reverse grid, tror jag. Ja, han var snabbare i Miata. Ja. Man får inte fullfölja det här varvet, alltså. Nej, den kommer kapa när timen går. Boring. Ja. Okej. Warm up. Ja, det var gött. 05 bakom filen. Mycket bra där, Martin. Ja, alltså det är bra. Ja, det är snyggt. Jag fick ingen höjda tid, men jag fick ändå den 21 och det är ja, det låter som det. Ja. Det rasslar något kopiöst alltså. Ja, han var det döda. Jag vet inte, det där går in i Simberg i alla fall. Nej, precis. Fuck. Då är frågan, vad händer sen ifall de hamnar så? Ja, ifrån racet så börjar man alltid på startmål i sig, så ja, det är inget fara. Ja, man hade ju... Det var kvalet som hade problemet att rulla ut. Ja. 18,69 kommer det gå åt. Och jag drar som regel med soppan vad de andra gör. Okej, så du... Så 17 är högt alltså? 17 är högt, ja. Ja. Jag kommer att ligga på 15,5 för då har jag lite mindre än en liter till godo, men 15 lär räcka. Ja, då litar jag helt blind på dig här då alltså. Jag har inte haft fel än så länge. Nej. Du har räknat med formationsvarvet också då? Ja. Ja, det är bra. Och hur kör du formationsvarvet? Femman och puttrar? Ja, det är 0,97 liter per varv. Eller 9,1 beroende på tempo. Och det var 13,7 liter. Då la jag till en liter. Och sen så har jag lagt till en liter till. Mm. Fråga coolen. Den här warm-upen, den påverkar inte däcktempen i racet, va? Nej. Nej. Det är en sån här klassisk separat warm-up session. Ja. Yes. Alltså, jag missade hela lite diskussionen. 15,5 bör vara safe, då Filip generellt använder mycket. Ja, precis. Alltså 17, det tog säkert i alla fall. Ja, det var det tydligen. Ja, då tar vi det. Vad säger servern? Jag är ju en av dem som använder mest stoppar. Ja. För att jag kontragasar på inbromsning. Och hålla bilen stabil. Mm. Å andra sidan så gör ju så att 2 kilo på bilen gör inte så jättemycket. I däckslitage lite grann. Men... Ja. Men kan man överväga att gå en vinge högre. Bara för att slita lite mindre framdäck. Jag är rädd att min rumpa kommer spinna ur vid något dumt tillfälle, alltså. Jag har tränat för lite med mer vinge, så nej. Ja, jag har inte heller provat, så jag gör inget sånt. Det är dåligt att experimentera på race. Smakar du på att köra 8 på vingen, Filip, eller? Vad sa du? Smakar du på att köra 8 på vingen, eller? Ja, det är det jag är ute och testar nu. Ja. Nej, jag ligger kvar på 7 också. Det är det jag är van vid. Uh,
Tiden på servern är med Ving 8. Ser ni mitt skin som du ska förresten? Ja, jag såg det i alla fall. Och det är det. Lade du märke till? Ja, det är det absolut viktiga. Bara Öberg ser mig. That's 2 minutes left. 2 minutes. Jag gillar min lilla rövande Karl. Den är viktig. Alltså, noga har jag inte tittat. Ja, den är inne i cockpit som han ser, utan man inte följer. Ja, just det. Men den har jag sett. Bara för att bejaka min barnslighet. That's a new fastest lap for Oberg, 123.4. Ja, kör man snällt med däcken så funkar sjuan också. Mm. Hundra liter. That's a new fastest lap for Anderson on 21.7. Glöm inte att när det väl är dags för race så är det ganska så kort tid man har på sig, om det inte är att de ökar ett 10 minuter. Gjorde de det, Martin? Ja, det är bra. Ja, det sist. Hoppas den ja. Inställningen gäller fortfarande. Ja. Glöm inte att ändra bränsle och vinge bara. Nej, precis. Okej. Okay. Ja, gossar. Jag kommer nog köra 8. Ja. Lycka till. Han slet en procent. At least we're guaranteed to keep it between the walls tonight. Please take it easy in the first corners. And all the following ones. He said. Yeah, that's not a challenge for you to accept. Essential grid, all non-essential personnel leave the grid now. Soppa. Vinge. Blir lite blind på dig här nu, Filip. Jag tankar 15,5. Jag med. Inga hemlösen. Nej. Oh. Could it be safer? Så att de här bilarna har tuta. Jajamän. Säkert handbroms också. Nej. Nej. Ich habe testen. Ja, det går driftaren ändå. Vad roligt att hinna titta lite på ditt skin, Braxen, för den är faktiskt riktigt fin den här. Ja. Oh. Det var lite copy-paste i Photoshop, men de är tur och skicklighet där. Yeah. Han ser in rätt bra i alla fall. Mm. All right, Johan. You picked up some minor aero damage. Ja, jag ska vara efter dig, Henrik, så... Petty test. I'm all about the petty test nu, alltså. Ja. Och så höga växlar på utvarvet. Ja. Lite gas som möjligt. Och lugnt hem. Ja. Inga dödare av framdäcken. Eller vinge eller annat som är vitalt. Jag har spårvalsvisning med Öberg.
Jag tror vi kör samma, det bara att du kör lite fortare än mig. Finns inte så många spårval att välja här. Nej. Ja, Henrik testade ju ett förut. Svänga höger när det gick vänster. Mm. Ja. Han var så kreativ. Gav den har bättre tid. Nej. Det kom blod i mig. Aj. I've got a USB that keeps disconnecting and reconnecting. Det blir lite olika varje gång. Making that stupid noise. Se om man hittar någon bra. Det är inte säkert att gå och köra några bra spår där. Den är så allvarligt talat. Kan ju inte stanna på plattan och göra provstart, för fan. Jo, det såg du väl att det gick utmärkt. Ja, men... Det känns inte som att det var någon form av startljus här. Good luck fellas, keep it clean. Jo då, uppe, över banan. Lös då. Tre stora fina. Du har ju möjlighet att vrida på huvudet. Lycka till, Parker. Ja. Väja lite där. Oops. Missade en växling. Åh, idiot. Kommer den på insidan där, Palusa? Mhm. Helvetes jävla idiot! Jag kände det på mig. Helt otroligt. Right side. Hold your line. Still there. Jävligt spännande. Hold your line, you're in the middle, three wide. Clear left. You're in the middle. Still there. Clear all round. Osäker. Yeah, 193 second repair, are you doing it? Nah, I'm in. Robinson is now retired. Please don't leave the server if you're out. The leader has just done a 121.7. Oh no. All right, clear right.
No! Wow, that was close. Nej. Här är nog de som skulle köra touring istället. Förmodligen hittat vad Smith gör i sista sektorn. Mm. Han växlar ner till trean i slutet på dubbelögon. Ja. Ah. Så kan man ju göra. Och få drivet ut på raken. Mm. Ja. That was 123.8. Sector 2 is 1.1 off the pace. P11. Det kan vara bra för Öberg och... Ja. Veta. Jag ligger precis i röven på honom, så jag har rätt bra koll på hur han kör nu. Jag kommer bara lägga och cruisa här, så skit i mig. Du får inte göra sådär då. Okay, Johan, that's half distance. Fuel levels are fine.
distance increased to 0.8. Hur vill du göra, Berg? Ska jag lägga här bakom och jäsa, eller? Du får göra som du vill, bara du säger till. Ja, alltså, du lägger ju bättre till i, så att säga, i tabellen, så att det är ingen att jag bråkar med dig. Men tjoa om du vill att jag ska göra något. Spåret kraschade. Mm. Det smalde precis du? Bakom mig. Vad här? Ja. The gap in front has increased. It's now about 4.6. Jag slipper ju ha någon som pressar med det. Kan man gå och veta att det är på vägen. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Stay on it. Keep digging. That lap time was 24.0. 6-2 is 1.3 seconds off the pace. That's half fuel. You've used half your fuel. Fastest lap for Anderson on 21.7. Thank you.
Johan, you've got 10 minutes of fuel remaining. The gap in front is now 4.9 seconds. You've just done at 123.2. Första andetaget som starten eller? Mhm. Tredje. 5 minutes to go, 5 minutes left. Keep digging. Fy fan, blir offrag hon folk håll på. Hur lång tid är det kvar då? 2 minuter och 30 sekunder.
Johan. We estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Your ears are cold. 10 minutes. Ett varv till. Bra. Ja, nu börjar man driva lite sidliga här, känner jag. Det gör man utan framvinge också. Ja. Kör du den typen av race? Mm. Utmaning. Kan man säga. One more lap to go. Bör det vara. Ja, jag är kapplem, men jag kommer inte förbi honom. Men jag hängde ifrån med David Bolton, eller vad han hette, Darren Bolton. Jag fick precis en passera. Fy fan, vad skönt att vända på den tällen. Paul Lester. Still hated though. sjunde plats. Ja, men bra jobbat, pojkar. Tionde, here I come. Jag hade inte... Tenth position. Stort tack till Svenska Gälda AB för du var snabbare än mig. Jag har 3 liter soppa om någon behöver en slanga. 1,92 har jag nu. Nice pace there, Tom. Really good. Jag låg ju bara i draft. Especially sector 3 is marvelous. Smith var lite snabbare än mig i race pace. Jag kunde inte ta honom, tror jag inte. Alltså, börjar man utmana, då dör man ju det med de där tjommarna. Alltså, jag kunde ju blockat lite hårdare när han körde om mig första gången, men... Då hade resten av pöben kommit ikapp och så... Alltså, vore det inte för den jävla smällen i början där, alltså. Jag kände att jag hade... Hade varit med. Ja. Men, ja. Förlåt för att jag ropade så högt. Jag blev bara väldigt arg, väldigt plötsligt. Förstod det. Jag hade 1,5 liter kvar i tanken. Ja, så här. 1,7. Typ ish. Ja, 1,63. På 15 liter. 15,5. Man kan gå ner. Precis, 14 är möjligt. Då kommer sen tillbaka. Connection lost. Men om det är praktiskt vet jag inte. Einerslåk vatten, ja. Eller bara jag ska byta till det. Ja, det var gott. Jag ska nog fan ge mig på. Eller i två, jag måste tänka att det är rätt. Man, this keeps happening. Twice this is happening now tonight. Only when we're in the lobby then. Jag hamnar på typ sjunde plats på reversen. Är det 14 eller? Ja, nu kommer det jobbiga racet alltså. Jag vet inte om de vänder 60% av griden eller vad det handlar om. Ingen aning. I så fall är det typ 12. Japp, topp 12. Nej, vad fan, blev jag 13 eller? Det är ju röven. Nej, blev jag 12 eller? 12. Ja, då så. Då tar du hem det här laget. Det var någon som hoppade över. Jaha, då kanske den kommer tillbaka då. Jag är osäker på. Nej, jag fick 13 plats. Ja. Yes. Öppet snäpp på griden är rostigt. Ja, vad fan, jag gjorde ju skitbra start. Jag var ju uppe en bra bit uppe, 5-6 någonstans, och sen så
lite kalabalik där vid då. Ja, jag fick en kanonstart och var tre bred. Jag kom snabbare i vägen både Henrik och Vickan Smith var det nu hade med framför mig, Adam tror jag. Ja, vi låg ju tre bred genom första kurvan. Ja. Och det gick ju bra. Jajamän. Ja, jag tyckte bara det var jobbigt att jag fick bättre start än Filip. Och då bara, jaha, när ska vi släppa om honom? Vilken var ska man släppa förbi honom? Det är bara det handlar om. Alltså, har ni full speta och bara peta i växeln eller mjukar ni på med kopplingen? Kopplingen. För jag mjukar iväg, ja. Det var, ja, vi pratade om det här om dagen att vissa bilar säger liksom att det verkar vara fördelaktigt att bara dumpa ändå. Alltså starten menar du? Mm. Jag pumpar lite på kopplingen men det verkar inte hjälpa. Ja, jag hade typ fullt varv att dumpa kopplingen men det kändes som att den boggade ner lite mycket då. Oh. Okej. Okay. Ja. Det är inte mycket kraft i den. Ja, jag släppte upp kopplingen och höll den lite nedtryckt nu och det gick ju riktigt bra faktiskt. Ja. Det kan nog vara klokt att slira plötter lite. Mm. Slira ja. Tills man kommer upp i lite hastighet alltså. Men man kanske ska träna på det innan. Kan ju vara det. John Shield längst fram. Johan Karlsson 2. Luca Flask 3. Ajajaj. Darren Bolton 4. Och jag är 5. Jag hade en kamp med Bolton men jag var snabbare än honom. Och Flask borde jag ju ta mig förbi. Det inte händer något otrevligt. Räkna med att det händer mycket. Sen Shield, jag hade inte koll på, hade han rätt i pace eller? Ja. Jag vet inte riktigt vad han gjorde eftersom han släppte förbi mig det sista. Nej, jag vet inte. Om han gick ut i väggen lite hårt eller något sånt. Ja, jag var ute och hälsade på väggen också. Men det verkar som att jag inte fick så här påtaglig skada ändå. Ja, jag lämnade ja det går att gnugga lite grann faktiskt. Ja. Så jag började vara in några gånger då. Lite flippekula. Jag tror inte jag var i. Excuses. Jag var nära någon. När du liksom kan sträcka ur dig i cockpiten och slicka på väggen, då är du nära. Ja, när man sträcker ut fingret då. Ja. Med tanke på att du sitter mitt i och den är ganska bred så ja. Ja, men när jag känner på väggen här som är in real life. Och det är... Ja, just det. Ja, precis. Jag tänkte säga det sträcker inte ut handen för hårt för du står väl rätt nära väggen. Bryter tummen eller något. Ja, precis. Fan vad tufft det är som i verkligheten. Jag har haft gäster som slår i armbågen här. Ja, det har jag gjort en gång. Ja, men ni är ju så jävla grova. Så... Men du har ju sådana jävla hammar. Du har sett mig, jag har inte mycket armar alltså. Okej, bränslet, vingen. Ja, inte för tidigt. Nej, vänta lite. Ja, jag bara påminner. Jag ska vara helgalen och gå ner på 16 liter. Oh my god. Kommer bara 2,5 kvar. Precis, hur ska det gå? Papapam. Han är vild. Gumpa och vingen. Jävlar vilken timing. Mm, välkommen. Mm. Det var kissnödig. Det var snyggt alltså. Ja. Du har 46 sekunder kvar. Hinner du bara flaska det var också dålig timing. Jaha, det var precis utanför reversen då. Ja, rättligt. Bet your all loving, extra 30 seconds. Batteriet i mitt trådlösa tempo var många gånger för att jag var all over the place. Jag reser mig mot musen och klickar ready. Åh! Det var lite jobbigt. Men hur ska du styra och gasa då? Kör du inte med tangentbord? Jelin style.
That's barely a scratch, mate. Just ignore it. Jag stänger av det så länge så kanske det är tid för att vila sig lite. Det var inte så länge så jag nytta batteri i den bara. Varje gång jag tickade på fjol så hoppade jag med spegeln ner fast. Tackar vi att jag har kabel. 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 Bara fungerar. Alltså det funkar ju bra med sån här kabel. Som jag har. Och det är Dova. Dova. Så är det. Som en pratar i Kalmar och det är Dova. Nej, för fan. Men det var ju lite kalmaritiska, du pratade där då. Vi har en specialist på kalmaritiska i Djup. En sån som tänker när man pratar. Just det! Du har inte färdigt formade tankar, men Bolton. Ja, det är då va. Alltså, Luca Flask var inne i väggen för att han försöker swirla med sina framdäck. Och jag har nästan inte röven på Darren Bolton. Ah, han har redan varit på flaskan. Som körde på. Rätt onödigt. Alltså det är bra att hålla avstånd alltså att sina... Det är ganska lugnt här fram. Jag vet folk som har gjort det där på riktigt. Ja, det tvivlar jag inte på. Undrar om seating position påverkar viktfördelningen? Nej, jag har testat. Okej. Har du vägt? Nej, jag stod på en kant och bilen tippade fram och tillbaka. Så du flyttar, du kör den här sit. Ja. Okej. Nej, jag har ingen aning. Men jag är väldigt, väldigt tveksam till det. Det var en diskussion om det ifall man hade nytta av det i kartsyn bland annat. Men nej, jag tror inte att föraren är en massa som är flyttbar i bilen. Ja, man är ingen massa direkt. Nej. Good luck everyone. Good luck. Mandelmassa. Good luck. Good luck. Good luck. 23 minutes. The track temp is 29 Celsius. Jag kommer smälla in i Darren. Let's go. 20 minutes remaining. You've got 20 minutes left. On your right. Hold your line. Hold your line. Hold your line. Titta, jag är sju wide nu eller? Hold your line. Vad gör gossen? Herre jävlar. Rädd om livet? Ja. Oj, oj, oj. Det är ruffigt framför mig här nu. Är det lager bakom mig? Ja, ja. Jag attackerar inte onödigt. Nej, men... Lugnt så bara, jag ska bara ha lite koll på läget. Hur hårt behöver jag försvara? Ah, men för fan! Det var någon högt, det var någon bara lagg. Det stod en bil på träden i chikanen, antingen tryckte den emot sig väldigt snabbt eller så var det lagg. Okej. Okay. Nu sladdar de av här. Nice one. Får vi se hur mycket den skadan gjorde. Kanske pricka båda dessutom. Det ser ut som jag ska klara mig att träffa båda. Ah! Ja, ah, kör förbi du. Tack.
Det är sådär 8 vingar rotation ser ut alltså. Mhm. Var det någon märkvärdig? Ja. Inte så. Det gick lite brett. Pass på nu Filip, han är inte riktigt på lite den här grabben. Okej. Okay. Han framför, han svajade som fan innan. När han ligger bakom någon annan, vet du. Nej! Det här var lite i vägen alltså. Jag släpper dig där, Gärda. Tackar. Oh, sen gick det sakta bakom firren. Jag stressar den här lite. Vad han svarar va? Ja, så bryter draften. Ja. Åh, kommer vänster, kommer vänster. Fan, han stannar ju när jag... Ja, jag såg, jag såg. Jag släpper det där. Johan. Kom du där? Det var inte meningen. Hela jävla framuppängningen. Nej då. Fan, vad svårt att bara köra.
far left. Jag är på din vänstra sida. Still there. Hold your line. Still there. Clear left. Robinson has just retired. Come on, Johan. Don't panic. We'll get him back. Right. The guy ahead of us is Anderson. Vad är det du har framför dig, laget? Är det något nytt? Jerry. Nu försöker jag smyga förbi här, Johan. Hold your line. Då trycker jag till dig mot väggen nu då. Hold your line, clear left. Now, bad look right. The guy in front is Carlson. Ah, men för fan. Sicket jävla nöt. Läskastarna just några konstiga grejer. Så där Filip, nu är det grönt. Var det du? Nej, det var inte jag. Oh shit! Men det är så bra själv. Skönt. Klarar du dig, Martin? Ja, det är bra. Men det var lite läskigt. Lite. Men ni kom förbi i alla fall. Jo. Jag fattar inte hur han svängde in så pass mycket på yttern att han studsade ut så mycket. Nej, jag vet inte vad som hände. Nu har jag tionde plats. Och trasig framhänge. Mm. Välkommen i den klubben. Ja, tackar, tackar. Jag har ju flatspot från... Ja, jävlar vad jag skakar. Jag är ju rädd att jag initierade den klubben på det här racet. The gap in front has increased to 1.6 seconds. Crew Chief tycker jag ska utmana det, Henrik, men jag trivs bra här. Ja, vi ska väl att vi kör en lite distans. Ja, lite distans till de bakom där vore trevligt. Ja, jag är rädd på. Your lap times are increasing, come on. Bara kör själv. Ja, precis. Jag håller på att skaka sönder alltihop. Ja.
Säger du bara för att du vill köpa en ny ratt? Ja. Jag har väldigt mycket skador, Henrik. Ja. Jag vet inte om du märker. Ja, jag gainar ju på det. Det är något som är fel. Men håller vi de andra plebsen bakom, då får du... Ja, jag är så nöjd med det här. Andra plebsen. Ja, jag tänker på smittan här. De som är närmast bakom oss där. Ja, precis. Åh, där kom du lite långt ut. Ja, jag kan inte prata och köra. Nej, håll käft. Nej, jag är för slö, då får du dra förbi. Mm. Jag kan ju kanske... Kan du läget... förbi här, då gör det bara. Ja, jag väntar till startmål i så fall. Det är inte läge här. Jag får säkert dålig utgång här. Så... Jag siktar inte på det, men... som en målsättning. Nej. Det ska det inte vara. New fastest lap for Anderson på 22.0. Ganska mycket skada och så snabbaste varv. Ja, men det känns ju. Ja. Men så får han jobba för det också. Ja, jag trycker på rätt bra kan jag säga. Mm. Det är inte mycket marginal nu. Alla vänsterkurvor så skiftar man ut en fruktansvärt mycket. Ja. Och det är alla de kurvorna man inte vill att det ska drifta ut. Nej. Flest sådana tyvärr. Ja, men precis. Hur man övar på valsetappen. Jag menar inte heller svänga så. Ja, lite varmning här nu. Find that gap. Catch that fish. No. The Brax wants to be free. Mer trafik framför här. Oj, det understyrde lite. Uff. Och nu kommer jag dö. Ja, då. Det går bra, det går bra. Här kommer en varvning för er. Caramelli. Ja, han gick ut fint. Inte för mig. Mitt idealspår för mig. Då var det nog inte att han gick ut, utan han gled ut dit. Nej, han släppte av. Ja, okej. Okay. Det är inget farligt. Okej, Johan, stay close. Wait for him to make a mistake. Nej, du måste pusha lite. Mm.
vrida lag eller vad det var. Yep. Okay. Lite grann. Två och tio. Åh jävlar. Ah, jag tror jag tappade det där. That last lap was a 124.3. On your left. Hold your line. Clear left. Far left. Still there. Hold your line. Hold your line. Clear left. Car left. Clear left. En minut. Mm. That's 5 minutes of fuel left. Sista nu, eller? Mm. Last lap. Åh, jävlar vad det är. Ja. Det var ingen tors. Ja. Jävlar. Driftig. On your left. Nej, jag satsar lite, satsar lite. Jag var rätt nära att göra den här själv precis. Fy fan vad fint pojkar! Ja, det var bra jobbat. Skrotat bilen. Och riva hem det här. Pallplats, Mikael. Ja, fy fan vad fint. Ja. Fullt svensk på. Det är viktigt. Gul och blå ska man vara. Ja, vad skönt. Eller vänta. Gul och blåslagen, eller vad sa du? Det passar banan ju. Jag är svett så att det immar i överkant på glasögonen, men det är lugnt. Det här var kul. Ja, det här var riktigt roligt. Oh. Ja, min t-shirt är då flytande. Så jag tog beslutet att köra shorts idag. Ja, det gjorde jag med faktiskt. Samma. Ja, det var shortspremiären idag. Jag har med tanke på vilken avsky jag kände inför den morgonen. Du ser, you're coming around. Du har ju rätt skaplig racing ändå på den här banan. Den är så stor och bred så att det går ju. Och både 5 och 6 wide om man vill. Jag tänker mig lite donuts. Ja. Någon som är på? Ja. Ja. Det, det finns ju. Bra läge. Här uppe är bra läge. Ja. Ja. 1, 2, 3.
Vad fan. Åh oh, fan, nu fick jag en sån där FFB:n är helt 100% åt vänster. Åh! Oh. Nödstopp. Och så släppte jag nödstoppet så kom det tillbaka. Alltså stundtal så hade jag pace att komma förbi det där Henrik med draften och så, men det är lurigt.